till en helt ny video här på kanalen. Today då? Idag ska jag spela in min ansökan till ICA Maxi, faktiskt. Jag måste ta tag i det. Och jag kommer typ inte hinna. Men jag måste göra det då. Jag har bara skjutit upp det hela tiden. Inte bra. Fast det är bara för att jag inte haft tid. Eller annat har kommit i vägen. Så födelsedagar. Så vi får se hur den här dagen slutar, helt enkelt. Så häng med. Alltså jag kan liksom inte ha beige tröja på mig, för då kommer laka sönder. Hej. Alltså jag kan ju se ut som 12. Jag kan ju liksom inte ens ha den här. Där står det liksom special. Dansa min peng. Jag ska byta byxor. Nej, jag kan ta på mig den här, för den här är så hårig. Nu ser jag ut som barn. Jag ser ut som 12. Det här är ju därför jag inte kan ha så här. Varför skulle jag spela in den här jävla grejen då? Nej, idag känns det, nej. Idag känns det inte rätt att spela in. Nej, jag känner att jag vill ha ett på sniskan då i sådana fall. Men nu kan jag inte göra det här, för då kommer jag fucka upp mitt hår totalt. Då måste jag duscha om. Då får det bli på söndag. På söndag. På söndag, på söndag, på söndag. Ja, på söndag. Då blir det ansökan på söndag. Så. Nu ser man. Söndag 12 fjärde ansök. Jag håller på att ställa ut alla utemöbler. Ding ding. Sen ska de här upp på balkongen sen. Fast vi måste hämta ut dem där utifrån garaget. Det här ska också upp till balkongen. Oj shit. Oj vad lök. Du dör. Jag vill ha till det. Jag har lök. Vinnar. Vänta. Ja. Ja, men. Vilka bra skor har för dig nu. Vänta, tryck. Ja, tappar inte på dig. Är det? Lev nu dösen, lev nu dösen. Nej. Jag har varit bil i dig. Kan inte dra ner mina byxor. För kameran också. Dra ner byxorna. Sluta. Jag kommer tappa. Nej, jag kommer ramla. Jag ska ju inte. Ta emot. Hur ska jag kunna ta emot och ge det snitt? Och jag håller på att ramla. Ta skit. Det går inte. Ta toppen. Kom nu, fort! Krung. Morris. Yes. Ja. No, I will not. Ska du slänga allt detta och det där. Hardworking woman. Är du bakis, Anna? Så där, nu ska vi ut och slänga lite skräp. Och sen ska jag lämna hem Vendela hemma i sitt lilla getingbo. Och sen så blir det kröka ikväll också. Oh my god. Bye bitch. Kom, var lugn mannen.
Alltså det vill ju. Alltså over till alla sidor så bara twerk, twerk. Oh my god. Högsta. Fångad av ett storm ett natt och dag. Så är det bra. På gud. På gud. Följ efter med blicken så fort jag återställer. Nej. Då åker med det hem. Ja. Kan det finnas då? Några fjärdar här. Finns ju inte lila. Det var vi. Det vart såna här påskfjädrar. Vad hände? Oh my god. Oj, jag ska kanske lite. Alltså väl, du får ju stänga död. I'm the sad girl in this big world. Jävlar, inte en krona värd. Hej då. Du har inget annat hänt här. Tack för mig. Nej. Är du fortfarande full eller? Jag skojar. Hej då. Don't mess with me. Sådär, då ska jag hoppa in i duschen. Klockan är typ, ja, efter 5. Jag är ganska stressad för vi ska vara där typ lite efter 6. Och jag har inte hunnit duscha än. Oh my god. Och det är liksom först nu jag börjar må lite bättre från gårdagen liksom, så att säga. Men jag känner att jag ändå är lite ostabil. Så jag ska hoppa in i duschen nu fort för att Josefin och Linnea kommer hit. Så ska vi vara här innan vi drar till Vilma som har fyllt 19. Och som ska ha 19-årsmiddag. Hur roligt. Så ja, nu ska jag hoppa in i duschen, motherfuckers. Lite feststämning. Ja, boy. Men det här är inte du så här vloggmånad? Jo. Hej, YouTube. Ska du visa er outfits? Men inte nu. Ja, men bara, man ser va... ju ingenting. Nej, men det, man ser ingenting nu. Ser man ingenting? Det kommer bara klinka. Det var ju jätte... Nej, det gör du inte. Vet du vad hon... Oj, vänta. Jag vet inte om jag har varit nöjd. Jo, nu får jag vara nöjd. Nu kan vi snälla bara tagga upp lite med lite fest. Ja. Så nu är vi på väg mot... Alltså, tycker du om det här? Ja, men den är bra. Nej, exakt. Nej, men nej, nej. Vänta. I'm just telling me like it is. You drive safe, motherfucker. Gud vad du kör, jag mår illa. Aj, mitt öj. Men lite festlåtar. Jag blev aldrig nöjd. Jag blir aldrig nöjd. Vänta, det kommer. Det är här.
Big Brother nu när jag kom hem. Det var ganska tidigt så det var ganska skönt. För jag är ju helt slut från igår. Så jag käkar lite chirre. Och kollar Biggan. Jag ska snart gå och lägga mig. Jag ska bara kolla klart på det avsnittet. Typ 8 minuter kvar. Men ja hörni. Tack för att ni tittade på den här videon. Och hoppas att ni tyckte det var kul. Så hörs vi i nästa. Hej då.